Gillarna har aldrig haft vi har aldrig skapat en image, utan vi har blivit en image. De berättar vad de känner och så är det på ett enkelt sätt som man förstår. Det behöver hoppa och skrika, helt så bra. Gyllene Tider har smygpremiär imorgon på Hotell Tylösand i Halmstad. Besökte deras hemliga repetitionslokal igår. Här på Globens annex håller just nu Love Olsson, Wilmer X och Gyllene Tider på att repetera inför sommarens stora turné. Frågan är om de ska kunna lyckas slå Thomas Ledin och Eva Dahlgrens rekord från 1992. Den första konserten för återtåget, premiären i Helsingborg, såldes ut på 2 timmar. Decibel-ovationer av det högsta slaget kommer faktiskt att bli sommartid, det tror jag utan tvekan. Det är lite nervigt sådär. Det är ganska länge sedan vi körde. Går inte låten igång första försöket så kör vi den andra gången. Men det är klart de nya låtarna har fått en liten dust. Jag hoppas det blir bättre när det kommer riktigt folk, riktig publik. 10 000 personer som bara står och skriker där ute. Det blir väl en liten pass att gå på scenen när det står en massa folk och skriker. Vi gör det imorgon på Tylösand. Då ska ni få se på saker. Det här var förspelet, sen kommer själva. Vi ville ju inte egentligen att det skulle heta Rocktåget för att vi tyckte det var så väldigt förknippat med Thomas Ledin. Och så kom Micke med den här lysande idén att det skulle heta Återtåget, och det är ju fullständigt lysande. Det är Mickes enda bra idé på hela 90-talet. Det är ett ohyggligt demokratiskt band, även om det oftast idéer och saker och ting kommer från mig. Så har det alltid varit. Vi har aldrig spelat in låtar som inte alla har gillat. Och vi har alltid haft en ganska klar åsikt om vem vi är och vem vi vill vara. Och så är det än idag. Per, han är sen. Han kan inte stämma sin gitarr så väldigt bra. Så Mats stämmer hans gitarr bättre än Per. Luktar gott. Anders Helin är mannen som har räddat många musikaffärer från konkurs genom sina ständiga syntbyten. Det är skönt och tryggt att ha honom till vänster om sig på scen. Göran, han är en listig liten kille. Han är bandets Mozart. Mats, han är en riktig festprisse. En glad sprätt som har blommat ut som gitarrist. Micke, han har snyggt skägg. Hård kropp. Mickan är en snäll, godhjärtad kille. Det är alla i det här bandet. Utom jag då, möjligtvis. Vi har ju vuxit upp ihop sedan vi var 18, 19, 20. Vi har ju formats av den här poptiden. Vi blir på ett speciellt sätt också, tror jag, när vi träffas. Det blev, även nu idag känner man sig som man blir 21. Det är rätt kul. Men det är rätt skönt när det är slut. Efter 6 veckor eller 5 veckor eller vad det är. Det känns skojigt, måste jag säga. Lite spännande. Det är ju nu eller aldrig. Nervöst? Ja, och lite sådär. Men det är den här positiva nervositet som ska man ha, tycker jag. Det spelar absolut ingen roll att man har turnerat runt hela jordklotet. En premiär är alltid en premiär, även om det är en smygpremiär och inför sin hemmapublik. Man är alltid lika spänd, lika nervös.
Dagen är kort men natten aldrig tar slut. Och jag går, och de ler, och jag ler, och de dansar, och jag dansar, och de tar, och de ger. Flyter upp på land, ner till ösen. Ta min jacka och gamla jeans. För västkustens tjejer är det bästa som finns. Så kul! Det var så kul! Det är så... Vi har repat nu i 14 dagar. Och det började kännas segt på slutet att spela gamla låtar. Så kliver man ut och sätter sig på en scen och så står det människor där ute och bara tycker det är så kul. Och vi blir så bra då. Jag tror att Gyllene Tiders storhet var just att vi sjöng på svenska och att det fanns en identitet för många människor i vad vi höll på med. Det är därför tror jag det har överlevt. Det är ingen riktigt som har axlat våran mantel där. Skälet till att Wilmer X är med är ju förstås att de är Sveriges bästa band och att de ger oss en oerhörd intellektuell stimulans på alla tågresor. De är i vår egen ålder så vi har mycket gemensamt, så det är bara jätteskoj. Love är ett underbart komplement till både Wilmer och Gyllene. Tanken var att artist nummer 3 skulle vara ett bra komplement som ger publiken en hel kväll. Som vi vill göra när vi åker på. Man kan fatta folk som hör dem bra. Det är ju det som är skönt. Det var ju Hur många instrument vill du spela? Ja. Inget. Vad jag gillar med de texterna, det är en otrolig humor i texterna och i musiken också. När vi två blir en, ska vi älska till Buddy Holly. Ingen hade skrivit riktigt sådana låtar åt den publiken förr. De var väldigt lite ekivoka, dubbeltydiga, sexiga. Per och även de andra Gyllene var väldigt söta när de slog igenom. Och säga vad man vill, jag kan inte riktigt bedöma Pers söthet idag, men bevisligen så har det ju varit, det kommer fans från hela världen. Sitter här en stund och blundar men jag ser ändå. Jag räknar varje sjunde vår och svävar i en guldträdgård. Jag har suttit här ett tag. Sommarnatt blev sommardag. Jag ville aktivera min tro. Jag ville höra gräset gro. Hela året har jag väntat på juni, juli, augusti. För vindarna är varma då. Juni, juli, augusti. Tror jag inte ser dig så. Kommer utan kläder på. Men jag tror jag vet allt jag vet. Gud var god när du blev till. Jag sitter kvar en stund. Björkar blir en skuggig luft. En soldans på din grammofon. Jag håller regnet härifrån. För hela året har jag väntat på juni, juli, augusti. Allting verkar lättare då. Juni, juli, augusti. Innan du får gå vill jag få reda på. Har du någonsin känt så här? Ja, hej. Min motivering till att jag sätter 5+ på återtåget här är dels för att jag tycker både Gyllene och Wilmer gör oerhört bra konserter. Men det är inte bara det att de är bra,
De gör det till en enorm folkfest också. Hela poängen med de här tillställningarna är att de ska vara så breda och folkliga som möjligt. Och jag tycker att Gessle och Hellberg klarar av det galant. Som det var i början så kände alltså Per och Mats, ni kände varandra innan ni kände de andra. Och sen då? Vad hände sen? Vi sprack ju för att folk... Det var liksom inte... Vi bara kände att luften hade gått ur. Jag vet inte hur det kom så. De får för jag vill vara med dem och spela. Vår dröm var ju att kanske spela på stora scenen i Halmstad, Folkets park. Liksom. Det var ju det största man kunde tänka sig. Det var ju faktiskt så. Anders berättat för mig att de singlade faktiskt slant om vem som skulle spela boss. Så jag spelade för att jag hade större fingrar. Men det är en annan sak också att så bra som ni var, så bra var ni aldrig egentligen, hävdar jag. Vi är inte så bra som vi är egentligen. Men nu är det, jag vet inte, vad en chock att se det, eller höra det efter så här många år. Vad är det som har förändrats då? Är det spelat mer, skickligare, mer rutin? Vi har blivit äldre, levt längre. Ja, men vi är ju bättre. Men när vi gjorde, jag kommer ihåg när vi spelade in de här låtarna, Det är över nu, Kung av Sand då, förra året. Det var ju första gången som vi lät så som vi alltid har velat låta. Ja, jag vet inte det faktiskt. Ja, hej. Ja. Helsingborg var premiär och det var en fantastisk helg. 2 oerhörda spelningar. Med tanke på att det var premiär så var det faktiskt mycket bra. Bästa premiären jag varit med om faktiskt. Det var ju förstås kaotiskt. Men vädergudarna var på vår sida och ja, jag var faktiskt lite i bitar hur bra det gick. 20 000 pers, 22 000 pers, någonting sånt på bägge dagarna. Ja, god middag. Ett omfattande regnväder berör just nu östra Svealand samt södra och östra Götaland. Och lokalt kan det komma mycket regn. Öland och Gotland. Frisk till hård nordvind som efterhand avtar. Molnigt och regnskurar med inslag av åska. 11 till 17 grader. Min roll ser jag som att sitta bak och stötta liksom. Föra ut till de 4 som står framför mig. Och få dem att lyfta. Få mig själv att lyfta och få publik och liksom må bra. Det är därför jag sitter där. Ja, det är så häftigt. Kommer där till! Glädje. Det är viktigt. Det är ju det som har varit grejen med hela turnén för oss med Gyllene. Att vi har utsålat sån total glädje från scenen. Va? För att annars skulle vi aldrig fått den här fantastiska publikresponsen. För det är ju det. Vad du skickar ut får du tillbaks liksom. Jag gillar också att stå där fram. Fast jag spelar trummor. Vad fan sitter jag här bak för? Jag vill dit fram. Vad jag ska göra där liksom. Det är nog inte för att jag ska... Jag vet inte om det är för att jag ska synas mer. Men jag vill nog förmedla mer. Det känns som att jag kan få ut det jag vill ha ut liksom. Av någon anledning. Jag kan inte svara. Det är bara en känsla. Det är inget jag kan sätta ord på liksom. Jag har aldrig lyssnat speciellt mycket på texter. Det vände lite sen jag fick spela med Eva. För att hennes text är väldigt, väldigt bra. Speciellt Jag är Gud. Det har inte liksom tagit överhanden att en text till en låt betyder mer än helheten av vad feeling låten ger för mig. Så att, jag menar, jag ser inget problem med att sjunga det är fest, chips och grill, du är bäst nästintill. Jag menar, det är rätt charmigt också. Man behöver det, du behöver hela spektrat liksom. Du kan vara Gud också, men du behöver partiet också. Vår publik ser ut som allt. Enkelt. 3-åriga små människor till kungen och drottningen. Den överlever. Liksom Abbas musik, den kommer igen. Den dör inte liksom. Det är nostalgi helt enkelt. Aha-refrängerna. Ja. Gyllene Tider skit.
önskar mig ett lite bättre väder ju. Svenska sommaren är så här ju. Man får leva med det. Sommartid är där. Fritt som kommer. Fritt som har viktiga saker för sig. Fritt som ska få autografer precis. Ni har börjat spela nu, Göran, men man måste ju prioritera. Som man saknar dem, för de hade en massa härliga låtar. Och sen beror det givetvis också på att Per har lyckats som Roxette, så att det, att folk känner här att vad kul att Per verkligen går tillbaka med boysen och lite större. Ljudet av ett annat hjärta, känna smaken av någon annan, ljuset i två andra, värme från en hand i hand i hand i hand. Ja, man blir lite ställd, jag vet inte. Ni har besök, så oj, kom hela familjen. Vi fick in familjen Sverige där. Utom Carl Philip som var i Smögen. De var jättetrevliga, det var jättekul att de kom hit och verkligen intresserade. Så vi tänkte att vi får se dem med kepsar och t-shirt och allting, sen har de det. Faktum är att drottningen specifikt tyckte att Mickes trumspel var en smärre katastrof för landet faktiskt. Jag kommer ju från landet. Och på landet så finns det inte så där otroligt mycket att göra om man inte hittar på saker själv. Så jag och min bror, vi börjar med på vintrarna med att lägga ut frö och sånt där. Och sen så satt man i fågelböckerna och kollade, det är en sån och det är en sån och vad heter den på latin och så vidare. När jag träffade min fru så hennes bästa kompis var en kille som fågelskådar på hög nivå och skriver artiklar i engelska tidningar och sånt där och leder resor. Han plockade med mig ut och det var just när Wilmer X hade sin allra mest period när vi festade som allra mest och spelade som allra mest på klubbar. Festade ni? Ja, vi gjorde det. Mm. Det kan sägas nu. och då, jag liksom... Kom man hem och så var man hemma 2-3 dagar så skulle man ut på turné igen. Och då hade jag ingenting att göra de dagarna. Då började han plocka med mig ut och titta på fåglar. Det var något helt annat än att sitta på en rockklubb och dricka öl. Var är du från? Är du från Harplinge? Du är från Harplinge. Ja. Där är jag rätt ofta, eller nästan där. Är Micke också från Harplinge? Ja, Mats med. Är det sant det här att ni drog låt om bas och trummor? Mm. Är det sant? Ja. Alltså. Fast Micke han fick spela bas först. Yes. Så att jag skulle spela trummor, men
Han tog basen i knät. Så hade han sån där, du vet, som han spelar, vad heter det, loppar. Så heter det spelet med sån där. Han hade sånt som plektrum. Så spelade han med tummen så. Så spelade vi en Nazareth-låt. Ja. Men så hade han spelat låten 2 gånger, så kollade han på tummen. Det var liksom en sån vattenblåsa. Så jag fick ta basen istället. Det var så? Ja. Men då har han inte träffat PG alltså? Nej. Men han och Mats gick ju på samma skola, de gick gymnasiet. Ja. Så de lärde ju känna varandra. Så vi kände ju Mats då. Jaha, det är ju ofta så det. Men jag och Mats och Micke kommer från Harpling och vi är vänsterhänt alla 3. Lite samma märkligt. gener som går runt i bygden. Ja, det är fruktansvärd inavel där. Det är därför du och Micke är lika. Ja. Att det inte är någon tjej med på den här turnén i något av banden, det är ganska skönt. Inget ont om tjejer på turné i band. Gyllene Tider, när vi var ute och turnerade, det var ju 5 grabbar. Det blir en speciell stämning. Lumpen feeling på något vis. Sådär. En jargong som är ganska skojig i 6 veckor i alla fall. Vad var det, Anders? Jo, vi kollar på lite fåglar här. Ja, det gick jättebra. Kungafamiljen var där, det var ju trevligt att träffa dem. Och sen var Niklas Strömstedt också med. Han var med på Marie Växeln. Han har ju skrivit den texten tillsammans med Per. Det var kul. Efterhand halvklart till mulet i hela området, men mest uppehåll. Imorgon växlande molnighet, soligast vid västkusten och cirka 20 grader. Men sen om Gyllene hade varit det enda jag håller på med, så kanske jag hade fallit för frestelsen att okej, vi går in i höst och gör en platta. Och, för att man vill jobba, man älskar ju framgång, man älskar ju liksom att nå sina mål. Om vi ger för mycket och är för mycket i media så tröttnar folk. Det är ju exklusiviteten som gör det intressant. Det finns ett talesätt som är How can we miss you when you won't go away? Och så funkar ju vår bransch också. Va? Hade Gyllene gjort 8 konserter förra sommaren istället för 1 på Stora torg, så hade vi fått sota för det i år. Nu är det ju exklusivt. Alla som inte får biljetter till den här turnén är ju besvikna. Va? Och det är ju precis så det ska vara. Alla blir vinnare. Va? Alla artister blir vinnare, publiken blir vinnare, media blir vinnare. Jag skulle ju egentligen varit i Bryssel med Marie och hämtat platinaplattor för över 1 miljon sålda ex i Europa då. Men Marie får åka själv eftersom jag har ont i ryggen. Men både plan och helikopter var ju redan bokat, så det var lika bra att använda det då till Lysekil. Men på ett sätt är det lite synd, för man missar ju den underbara gemenskapen i bussen. Eller hur? Att här ska vara hand om Gyllene Tider, så vi går här och löst och ledigt och dricker vin innan spelning och litar på att du inte tar med dig i program. Jag tänkte bjuda upp några goda vänner på scenen. Love Olsson och Wilmer X, en jätteapplåd! Det skulle vara tragiskt faktiskt att få spela efter Gyllene Tider. Att vi skulle vara avrundningsband sådär, som skulle, när alla har gått hem sådär. Det
hade varit trist. Och då är det bättre för oss att börja. De var ju stora då i folkparkerna i början på 80-talet när vi körde liksom på den här klubbnivå och så. Så våra vägar har aldrig mötts. Va? Men egentligen har vi otroligt mycket gemensamt. Nämligen kärleken till 60-talspoppen och new waven från slutet av 70-talet. Och det är inte så konstigt ändå. Och det är väl därför vi funkar så bra ihop också som socialt. Men de är lite som vi. De har varit med i ett band från början, från de var tonåringar och haft drömmar tillsammans. Ja, med tanke på att jag 1980-1981 tyckte att de var kanske det absolut värsta jag överhuvudtaget visste, så är det ju helt sensationellt att jag nu känner mig vara så god vän med dem. Marie, växeln, vill du ge mig en chans? Koppla inte bort min rikssamtalsroman. Dina skivbolagspåsar och branschiga boy. Jag är helt knäckt på din lena voice. Man ringer ifrån 035. Blockerar jag växeln en sek. Ge mig ditt nummer hem när är du fri. Jag snackar med Marie. Leker du med mig för egen vinning? Jag hatar Alexander Graham Bells uppfinning. Marie, växeln, ge mig ett flyg. Annars ringer jag Jimmy Barneledin. Jag ringer ifrån 040. Blockerar jag växeln, spelar ingen roll. Ge mig ditt nummer hem när vi är fri. Snacka med Marie. Hej, det är Per. Det var ett fantastiskt gig igår i Lysekil. Jag fick förstås ont i ryggen och vi var ju bara ett par minuter från att ställa in hela spelningen för att det gick inte att stå rakt och det gick inte att ligga ner och det gick inte att sitta. Så att det var tack vare lite naprapater och kemikalier som jag blev fit for fight. Och så det var hemskt jobbigt, men det gick, och det är fruktansvärt jobbigt att ställa in när det är så mycket folk som står och väntar på en. Så det hade ju känts så fel som helst. Så jag är överlycklig att vi verkligen kunde genomföra det. Okej, vi syns. Hej då. När han låg där på bänken och hade så jävla ont, då blev man en liten människa alltså. Men det han gjorde var ju fantastiskt, att han åkade. Men han är ju en seg man. Men jag kommer ihåg alla dagar med dig, de är över nu. Hör ett bom, bom, bom som kallar på dig. Hej, det är Mats. Det regnade och det är konstigt, det gör det väl i Karlstad ibland också, tydligen, när vi spelar där. Så gjort förr också. Och de säger att du lever ensam. Och de säger att du lyssnar på Elvis. Och målar Tjena. Jag ringer från Leksand. Det var som en amfiteater, så att vi hade folk framför oss och ovanför oss hela, så man såg alla som tittade. Det var jättekul. Så kom det lite duggregn så till, eller regnskurar till och från, men det slutade givetvis när vi började spela. Så det var jättekul. kommer ihåg en helt annan tid än över nu. Avbrott. Lysande författare. Det här är viktiga spelarturnén, det är golfvägen. Folk är inte kloka som håller på med sån idiotidrott. Jag kan veta bara poker och revolver. Ja, men det är kul, det är kul, det är kul.
Det är en annan kändis som gör comeback här i Visby idag. Vet du vem det är? Ingvar Carlsson. Nej. Om du inte spelade själv ikväll, skulle du gå och lyssna på Karlsson i Almedalen? Nej, det skulle jag inte. Gyllene Tider är en nostalgitripp och familjefest. Karlsson i Almedalen, ungefär detsamma. Vem tror du drar mest publik? Gyllene Tider eller Ingvar Carlsson? Jag tror Gyllene Tider är stort vassare ikväll. Det är så här fint väder. Ja, det är en mycket svår konkurrens för mig. Jag är medveten om det. Men jag tror att det är så många på Gotland så att det räcker åt oss båda. Jo, Karlssons tal om arbetslöshet och Östersjösamarbete lockade ett antal 100 åskådare. Dock något färre än Gessle och kompani om man säger så. Jo, han är både musikaliskt och verbalt väldigt... Eller jag menar, han skriver bra texter såväl som musik. Och är, tycker jag, oerhört lyhörd för vad som händer i tiden. Han har många styrkor som kompositör. Hej, det är Per. Visby var fantastiskt skojigt också. Det är alltid roligt att komma till Gotland och spela. Det är inte så lätt alltid för det är en ganska tystlåten publik stundtals. Men icke så denna gång. Visby var fullständigt i bitar. Den största lyckan med hela återtåget, det är ju att få möta publiken, den fantastiska publiken. Jag tror att svårigheterna med att hålla ihop ett band generellt sett är att det finns väldigt starka viljor som inte alltid går att kompromissa bort. När vi var ute och turnerade 80, 81, 82 så var det väldigt intensivt och sådär. Så att när man då kom hem så umgicks man ju inte speciellt mycket med de andra i bandet. Utan då var det ju andra som man försökte träffa. Alltså utöver musiken så har vi ju liksom inte haft så där jättemycket kontakt, utan när vi har träffats så har vi liksom spelat.
Nu när vi är ute på den här turnén så försöker jag spela så mycket golf jag hinner. Jag tycker det är jättekul. Jag har 12 i handikapp och har en liten specialare som jag tror inte den är tillåten av Svenska Golfförbundet, men jag kan visa den i alla fall. Svårare än så där behöver det faktiskt inte vara. Var inte den här din? Ja, visst.